dyster här. Dags för fredagsfix. Det var föräldrarna som ville ha lite rajtan-tajtan, så de sa till sina unga att de skulle ställa sig på balkong. Titta på trafiken och lite sånt. Och så står de och säger vad de ser hela tiden. Nu kommer det en ambulans, nu kommer det en lastbil och så vidare. Och när de har hållit på och berättat en stund så rätt för det, så säger de: och Karlsson, så de ligger nog och har sex i sovrummet. Ja, så sa de, hur vet ni det? Ja, deras barn sitter också på balkongen. Det är dags för fredagsfrexen. Det var ett gäng pensionärer från Oskarström som var på en busresa ner i Tyskland. De stannade till på autobahn och skulle äta lite grann där. Och när de har kommit in i bussen så säger busschauffören: den som saknar någon. Alldeles tyst. Bra, sa han. Då körde vi. Han körde ungefär 45 minuter, så var det en äldre herre som knackade han på axeln. Så sa han: min fru är inte med. Ja, men herregud, sa han. Jag sa ju till er. Är det någon som saknar någon? Saknar och saknar, sa han. Men hon är inte med i alla fall.